1341, en linje går igenom punkten 3 och 5 och har lutningen A, eller A tredjedelar. Bestäm A så att linjen även går igenom punkten 5 och A. Ska vi titta. K, vi ska ta A där. K är A tredjedelar. Det vet vi redan. Och det skulle lika med. Man har två punkter, så det är så lätt att se. Skillnaden mellan i värde 5 och a. Så 5 minus a. Jag började med 5, så jag skulle börja också med 3 igen. Så 3 minus 5. Och då får jag a tredjedelar är lika med. Så 5 minus a dividerat med negativ 2. Vill jag inte ha 3 där, så jag multiplicerar med 3. Multiplicerar med 3. Så har jag 3 gånger 5 är 15. Minus 3 gånger negativ a är negativ 3a. Dividerat med negativ 2. Jag vill inte ha negativ 2, så jag multiplicerar negativ 2. Så har jag a dividerat med 3. Den här blev 1 ju. Negativ 2. Nej, den blev 1 nu. Det här är inget mer. Så, det är inget mer. Så, 2 av bara nu. Och den här blev 1. Så har vi nu negativ 2a är lika med 15 minus 3a. Plus 3a där, därför att det är mindre. Plus 3a motsatsen. Så har vi 0 där. Och vi har bara a är lika med 15. Så 15 är lika med a. Om vi tittar här nu då. Lutningen måste vara 15 dividerat med 3 är 5. Så lutningen måste vara 5. Och det går igenom 3 och 5 och 5 och 15 betyder det. Så vi lägger till där och låna lite så. Så tar vi b. Okej, vi tar vi B nu då. B har jag några elever som blir förvirrade av den. Punkten på y-axeln där y är lika med negativ 4a. Så man tittar på, här är y-axeln. Till exempel, vi har där. Och här är negativ 4a. Den punkten har hela tiden 0 som är x. 4a. I hela y-axeln här, 0 är x-värde hela tiden. Om vi pratar om y-axeln, här är y-axeln. Och det måste man kunna komma ihåg den. Så b. Så har vi samma, den och den. Och en till som har 0 och negativ 4a. Så k-värde som är a. Tredjedelar är lika med skillnaden mellan i, så tar jag 5. Jag börjar med 5 fortfarande. Minus negativ 4a. Och sen har jag 3 minus 0. Så har jag a dividerat med 3 är lika med 5 plus 4a. Dividerat med 3. Så vill jag inte ha 3 där. 3 minus 0, ja. Multiplicera med 3. Så har jag 1 där, 1 där. Så har jag a är lika med 5 plus 4a. Så har jag ja, det här är undantag. Så den här är större, men jag flyttar det ändå. Negativ 4a. Det spelar ingen roll egentligen. Så har jag 0 där. Negativ 3a. Är lika med 5. Och dividerar jag med negativ 3. Med negativ 3. Så får jag a är lika med 5 tredjedelar. Alltså negativ 5 tredjedelar. Gör ni på annat sätt, det är också okej. Okay att ni flyttar a istället av ni flyttar 4a. Därför att kanske ni är vana att den där minsta ni ska flytta. Men ni kommer att få exakt samma svar.